Sång väldigt, väldigt länge och tidigt, 1974, när man startade så ville man ha en kampsång. Och då har man haft den i PRO sånghäfte sedan 1973. Och då tänkte vi att vi tar den för att vi har ju spelat här i en PROs ukuleleorkester i många, många år nu. Så vi tar den för att ni kanske vill... Men ni får gärna sjunga med för den har blivit populär på Tjörn, den här. Då tar vi det. Ja. En, två, tre, fyra. Vi är de musikanterna ifrån PRO. Vi är de musikanterna ifrån PRO. Vi kan spela violin. Vi kan spela buskel och flöjt. Och vi kan dansa på. Vi är musikanter, vi från PRO. Vi
slutar alltid. Det är hets i PRO. Det är hets i PRO, ja. Ska ni se innan vi är färdiga här idag, ska ni se på Lola.